Hej och välkomna till TB. Dagens program ska vi prata om VM i Falun. Och när det är damerna körde sin 3 mil igår och varför norskarna vann och Kalla bara blev 3. Så, sen efter det kommer vi prata lite om Ryssland och vad som händer i Sveriges väder. För just nu utanför så är det en snöstorm och det var inte på nyheterna igår så vi måste ta upp det idag. Då går vi rakt till vädret först. Ja, och med en av mina tider. Nu ska vi prata för vädret. Och det kommer sol in på morgonen och där kommer senare och växlar över här i Värmeland. Blir det växlar över till senare hagel och även kan det bli en gnutteregn. Här uppe i toppen här på Sverige blir det en större molnighet, men kan även komma lite små vindpuster in mot Nörrland. Ner här mot Skåne blir det en lite blåsigt, men även ganska okej. Topp, nej. Tack Bernadotte från Norge. Men nu ska vi ta en liten reklampaus va? Ja. Jag måste ta en skita. Programmet presenteras av Double Bacon... Nej, av Crispy Chicken. Nej, Double Bacon Cheeseburger. Nej, av Crispy Chicken. Nej, okej. Programmet presenteras av Folk Burger Meal från Burger King. Sådär. Släng all gift. Okej. Hur länge är den här reklampausen? Typ 6 minuter? Är vi på? Okej. Så... Okej då, vänta då. Ja, då är jag tillbaka nu. Smakar det bra? Såg du det? Det är nog bästa jag skjuter. Nej.